Kalmar måste jag behöva visa. Kalmar gick ju faktiskt till Conference League final och förlorade med 1-0 mot Fiorentina. Vilket är en otrolig bedrift. En otrolig bedrift. De slog ut Hertha Berlin över två matcher. Tog dem på hemmaplan med 2-2 och vann på straffar. De slog ut Sparta Prag. Och i... ja, de kom via att de slog ut Slovan. Nej, det här var utslagsrundan. Ja. I gruppen hade de Dnipro 1, sjukt namn. Anderlecht och Austria Wien. Så att, nej, jäkla imponerande. Så det är ett tufft lag att möta. Det är ett tufft lag att möta. Elvan, vi har några som inte kan vara med. Alltså för att den här svenska kvoten som vi inte är så jättebra på att hålla. Mordiop måste ju på något sätt in i laget. Så är det ju bara. Så det får bli så, tror jag. Och så tar vi in Nohajatta på bänken. Men nu då, Sundin in till Mordiop då. In till Mordiop. Åh, Lee Kwang Jin. Lee Kwang Jin, he came from South Korea. Nej, jag kan. Jag är så dålig på rimma. Jag vill vara bra på ramsor, men det kommer liksom inte. Come on, Seattle! En rapkarriär är inte nära. Let's go då. Cissi sätter nu då. Där ja. Aladzane Cissi gör sitt första mål för säsongen. Inte för klubben. Men för säsongen i alla fall. Gött är det. Gött mos. Johan Hägg blir utvisad också. Nu känns det väldigt bekvämt den här matchen. 2-0. Vinst. Och vi går framåt. Vi går framåt. Oj, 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 oj. Nu kommer de här problemen. Jag ska inte värva fler utländska spelare. Men när det kommer en sån här, ett agenterbjudande från en portugis, Thiago Morao, som är jagad av Milan, Inter och Juventus, mittback, så blir det ju svårt att säga nej. Och jag tror att vi kanske håller på att sälja backen. Han är jagad av LAFC och vi skulle säkert kunna få 15-20 miljoner för honom på de amerikanska klubbarna. Då hade det varit ganska bra att få in Thiago Morao som en ersättare till backen. Om vi jämför backen med Morao, så skulle jag säga att Morao är mycket, mycket bättre. Så att det hade varit ultimat. Frågan är hur mycket han vill ha. Vinn allsvenskan 32, det kan jag gå med på. Ta bort den. Viktig spelare kommer han absolut att vara. 120, vi kan ge honom 107. Han vill ha 17 miljoners utköpsklausul. Det är ingenting vi kan göra åt. Får vi 17 miljoner så är det ganska bra pengar för oss. Jag är lite så hoppas på att Milan och de där klubbarna inte går in för honom. Sen har vi också Bruno Couto som också ser, alltså... Nu spelar inte vi yttra. Men han skulle kunna vara en bra striker också. Är han jagad av några? Han är jagad av Inter. Det säger ju bara nivån på honom på något sätt. Så jag kommer försöka värva honom. Kan vi få honom så är det otroligt. Nej! Råkade lämna förhandlingarna. Nu vill inte han snacka igen. Ja, det var ju jäkla. Det kanske är blessing in the sky. Jag vet inte. Och sen, oh my lord. Vad är det för spelare? Jag såg någon sjuk här också. Pedro Bernardino. Som är jag som... Jag vet inte vad det är för lag. Ja, Braga har lagt ett bud. Han ser riktigt, riktigt fin ut. Men... nej, jag passar på honom. Jag passar på honom. Ja, Milan och Juventus har lagt bud. Ja, jag tror vi har en bra chans att han ska välja Dalstorp före Milan och Juventus. Var ligger Västerås nu i Superettan då? Aj, aj, aj. Brian Bangsbo. Med ett väldigt fint namn. Gör 1-0. Fan, vi är 7 tittare på streamen nu. Jag tror det är nästan ett sorts rekord. När Lee Kwang Jin. Han låter på något sätt lite Star Wars inspirerat. Jag tänker på Kwan. Jag vet inte någon. Han. Obi-Wans. Lärare. Quinn. Någonting.
Där ja, nu vinner vi den. Och så kontrar vi. Lee Kuan Yin. Lee Kuan Yin. Ongamo. Nej. Det är nära. Kaitano Berg. Lee Kuan Yin. Nej. Nej. Aldrig att det var offside. Det kändes inte offside. Men det var säkert offside. Men det kändes inte så. Jo, det var offside. Ja, fint spel i alla fall. Uppmuntra grabbarna. Jag tror vi har ett mål i oss. Lee Kuan Yin, jag läser dina meddelanden vatten efter denna matchen. Jag känner att jag måste fokusera på den här, så att vi vinner den. Jag fattar inte hur vi inte kan leda den. Kolla på statsen. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Pusha upp om Gamo lite. Gå offensivt. Kan vi skapa någonting? Överhuvudtaget. Ett läge i 92 minuten. Eller ska de kontra? Nej, nej, jag vägrar. Snälla, var inte straff i alla fall. Nej, det blir bara rött för CC. Vilket jag kan väl leva med, för jag tror inte, knock on wood, att de kommer utnyttja det. Byter ut Enrique och in med Glavak. Byter plats på honom och backen. Berg är där. Traoré är där. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Ja, vi vinner inte den här matchen. Det känns jäkligt surt. Det känns jäkligt surt. Kom igen nu. Det här behövs en liksom hjälteinsats. Fast Halta ligger på en 11:e plats nu. Det kommer inte göra att de... Det är enklare att slå, känns det inte som backen. Bra brytning. Ongamo, Lee Kuan Yin. Du är ju snabb. Men inte så snabb tydligen. Vinn den igen. Vinn den igen. Vinn den igen. Där ja, backen. Vilken mittback det är. Alltså Ongamo till Lee Kuan Yin. Han sätter ju oftast dem där. Men inte denna gången. Inte dem denna gången. Oh! Nej! Offside! Rackans rabarber. Ambrose Lee Kuan Yin. Där ja, 22 målet för säsongen. Ska vi bara gå in och kolla hur många mål han har gjort eller? Han måste snitta ett mål per match. Han måste snitta ett mål per match, Lee Kuan Yin. 11 mål på 12 matcher. Shakur Omar har haft en säsong nu. Och de gör 1-1. Precis när jag läser meddelandet. Therese missade nick, det gillar man inte att se. Här är fint spel dock, Lee Kuan Yin. Ritter, Yin. Oh! Han hittar Alexander Sundin som gör 10 målet för säsongen. Och vi har än en gång tagit ledningen. Ambrose, Lee Kuan Yin. Och varför skulle vi behöva Omar Chan när vi har Lee Kuan Yin? Är det hattrick för honom? Är det hattrick för honom? Nej just det var Sundin som gjorde ett mål. Så han gjorde 2 mål och 1 assist. Fantastisk insats. Nu får han gå ut och vila in med Oskar Almqvist. Och så tar vi... Ja, det var typ 1 minut kvar. Gött! Vinst mot Halmstad gör att vi håller i alla fall Djurgården inom en rimlig ett rimligt avstånd. Sverige vill ha ytterback. Oh my god, jag har väntat så länge på det här. Jag har väntat. Vi ska ersätta Jan Andersson. Alltså, det finns inte. Okej, boys. Vi accepterar väl det här, eller? Vi accepterar, jag har rysningar. Grymt, kör! Det är klart jag ska köra. Acceptera budet, vi är Sveriges förbundskapten. Det svenska fotbollsförbundet har utsett Dahlstrups IS-manager inviterade ytterback till ny förbundskapten. Ytterback tvingas nu dela sin tid mellan klubb och landslag, och det återstår att se om det leder till någon intressekonflikt eller om man klarar av att hantera situationen. Dahlstrups IS legend inviterade ytterback föddes i Kalmar den 15 september 1996. Ytterback årets manager i Sverigevinnare 2029 har med sig såväl erfarenhet som bra meriter när han börjar med sin nya jobb. Ytterback föredrar att använda 4-4-2. Jag vet inte vad han har räckt på, för det har inte använt på hur länge som helst. Vi spelar på Friends 13, det är inte dåligt ändå. Rankade 13 i världen. Högsta världsrankningen var 2. Det måste ha varit länge sedan. Bästa målskytt genom tiden är Alexander Isak. Flest landskamper Anders Svensson.
Jeppe Karlsson, Isak, Kajuste, Svanberg, Backman som är regen, Jardjö, det kommer ju vara mycket regens. Lindelöf still kicking around, 36 år ska jag väl försöka ersätta. Jag får väl träffa media. Hur ser det ut med matcher? Så att vi har Nations League nu resten av detta året. Tuff grupp, Schweiz, Portugal, Spanien, det kommer inte bli lätt. Vad är de bästa spelarna i laget? Lamin Yardjo som spelar inte ser ju löjlig ut. Sen har vi Alexander Isak som också 30 bast. Prime. Han stannar väldigt ofta i Real Sociedad och har ju varit väldigt, väldigt bra i Sociedad. Kommer förhoppningsvis vara väldigt bra för oss också. Gjort 77 mål. Alexander Backman är också en regen. Sen har vi Gigovic. Sen har vi Benjamin Nygren som spelar i, är det Chelsea som har den? Spelar i, nej, Genk fortfarande, just det. Jordan Larsson spelar i Spartak fortfarande. Spännande, Anton Eriksson, är det inte det här? Nej, det var det inte, jag tänkte väl det, det kan inte vara han som spelar i Falkenberg. Det hade varit en jäkla. Emil Holm och Erik Karl på varsin ytterbacksposition, väldigt lika namn. Rönning i målet. Kasper Widell, vet jag att, är det inte han? Nej, jag tänkte på fel. Kasper Widell och Anton Eriksson eller Hjalmar. Kanske behöver rutinen i Hjalmar Ekdal, 31 år, perfekt ålder. Spelar fortfarande i Djurgården. Bollvinnande mittfältare skulle Jens Kajuste definitivt kunna göra ett jobb på. Och sen spelar Mattias Svanberg. Han är bara 31 år, så väldigt bra ålder fortfarande. Och gjorde jäkligt bra i Bologna. Han har gjort det otroligt bra i Bologna. Fantastisk spelare. Och här då spelar Lamin Yardjo. Jag tror det här skulle kunna vara riktigt, riktigt bra. Här skulle man då spela kanske en Gigovic eller en Benjamin Nygren. Jag tror Gigovic kommer nog passa bättre i den positionen. Här uppe Jesper Karlsson som är 31 år, spelar fortfarande i Alkmaar. Har gjort väldigt, väldigt fint, eller inte så extremt fint, men ändå helt grej. Och sen såklart Alexander Isak. Så att det här kanske är landslaget. Vi är ganska svagt defensivt, bättre offensivt. Vi får se. Nu kommer jag fortfarande fortsätta fokusera på Dahlstorp. Men väldigt kul, väldigt kul. Kom igen, Cissi, Almatari, Ongamo, Diop, Quang Jin. Nej, han är snuskig. Kolla på målet. Grabben är snuskig. Hur gör han ens det målet? Möller. Ska de kvittera här nu? Känns som nästan typ en straffsituation. Bilal Hussein gör 1-1. Han kommer inte bli uttagen till landslaget, säger jag bara. Oh well. Det är ett oavgjort i alla fall. Är det här laget hans bror spelar? Eller gjorde i alla fall? Och de är 1-0. Alltså, vi har inte varit jättebra. Det är inte jättegott tecken inför CL-kvalet. CL-playoffet. Det är ett underläge. Vi skapar lägen i alla fall. Offside. Han är väldigt mycket offside. Han ligger där på gränsen. Almatari missar målet. Såklart han gör. Åh, Tauré blir utvisad. Kul. Nej, CC, Diop. Eller, alltså, jag skapar ju så mycket. Ja, där kommer det. Trea ligger, vi ligger inte ens tvåa längre. Katastrof. Men vi kommer gå in så här helt enkelt. Alltså, vi kommer byta plats på Diop och Lee Kuan Yin. Nej, vi kommer köra så här, varför inte? Azoro på topp. Ja, det känns inte ut som han har utvecklat någonting, men på något sätt så har han helt plötsligt börjat göra mål. Första gången i sin karriär. Hjalmar Ekdal, jag vill ju att du ska spela bra för att vara med i landslaget. Men släpper du in två i matchen så garanterar jag att du spelar Nations League i höst. Ja, det här känns bara inte bra. Cissé, men... kanske någonting. Diop, Lee Kuan Yin, Sundin, Berg, Sundin gör ett mål då. 11 mål, 11:e målet för säsongen. Svenska, ja.
Vi leder med 1-0. Vi leder med 1-0 i DIF-derbyt. Oj. Det är defensivt har vi varit ganska... ganska fragile. Melvin Berg! Sundin gör sitt andra i matchen. 12:e målet för säsongen. 70 gånger från förra säsongen är igång igen. Och det är... Sundin Fatrick! Nej, han är inte in till Albatari och den... Åh nej, Bagger! Skjut utanför. Fatrick nu då! Fatrick! Hitta till dig! Vad var det för miss? Och det är en highlight efter highlight. Jag tappar hörluren. Det är så dåligt! Herregud, nu då, Diop, Li Kuang, Berg, Almatari, jag bara känner hur min röst börjar tappas helt och hållet och nu. Och de ska ju såklart göra mål på allting de har. Ja, så rensar vi bort den till dem och de ska göra... Alltså, vad är det som händer? Ja, han försöker glidtackla det, absolut. Och Li Kuang Jin har missat så mycket lägen. Nu då, Li Kuang Jin. Ja, vi kommer inte vinna allsvenskan denna säsongen. Det är jag 100% säker på. 2 matcher kvar. Oj, vilka ska vi få möta? Slavia Prag eller Apoel? Är alltså det här... Det är liksom sista... innan Champions League. Och vi får möta Slavia Prag eller Apoel. Alltså inte för att vara sån. Det är inte Apoel, inte världens bästa lag. Jag tror Slavia Prag kommer väl gå vidare i det mötet. Tror jag. Men det är liksom, det är inte omöjligt att slå. Det är inte omöjligt att slå. Jo, Harris får ju gå in trots att han är inte helt hundra. Kaitano var så dålig för matchen. Jaya Traoré får komma in. Han och backen spelar tillsammans. Almatari har också fått kast den senaste tiden. Philip Ambrose får faktiskt komma in där. Höjlund ut, Karic in tror jag. Sundin, Mordiop. Vi kommer spela Mordiop bakom. Och sen Li Kuang Jin som en falsk nia. Switchar upp det lite. Keitano in på bänken. Och så hade jag en liten skada också. Så jag ju såklart. Så. Gå ut på planen och knip en seger nu. För min skull. Vi behöver hop ride onto the horse again. Det är så, det är ju inte uttrycket. Hoppa på hästen igen, upp på hästen igen. Upp på den. I Norrköping som gör första målet. Fredrik Hammar såklart, han gör 1-0 i 50 minuten. Ha, på ett långskott. I den formen vi är nu så kommer ju de såklart kontra in ett mål. Nej, vi får ju rött kort i varenda match.